Under 2018 har det handlat om dels utbyggnad av våra stora akutsjukhus, jättestora projekt, men också mycket underhåll av våra 2 miljoner kvadratmeter och hyresgästanpassningar för våra verksamheter. Viktigaste frågan för att klara av det är ju faktiskt våra medarbetare. Och där känns det jättekul att konstatera att vi har lyckats väl med att skapa en projektavdelning med engagerade projektledare, och vi har en fantastisk projektstab som stöttar. Och det handlar ju om att vi tecknar avtal med rätt innehåll och att vi också följer upp avtalen och säkerställer att vi får det vi har beställt av såväl konsulter som entreprenörer. Det är otroligt viktigt att alla som vistas på våra arbetsplatser kan känna sig trygga med att de kommer hem i samma skick som när de gick till jobbet på morgonen. Jag brukar säga gärna lite gladare, lite stoltare.